Goddagens, goddagens. Ja, det där borta känner ni igen. Det här vattentornet där här i Tysberga. Det är utsiktstornet egentligen, men ja, de har gått den här vägen då. Som ni ser, kom därifrån. Man ska nu fortsätta vidare. Och fram och så. Den vägen och så ut. Till trottoaren sen. Ja, lite molnigt är det. Men det är relativt varmt. 20-21 grader skulle jag tippa att det är. Så är det. Ja. Ja. Fåglar som låter här. Och E4:an om ni hör den, så är den där ute. Och där går den andra vägen. In mot själva Tysberg och så vidare mot. Ja. Andra orden. Ja. Ja, så gott.